Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle lära oss allt om hur man gör den perfekta basen. För det skrivs ju jättemycket om att man ska göra contouring och man ska göra highlighting eller så ska man göra strobing. Och det känns som att det ska vara jättemånga olika produkter, men det är svårt att ibland få det att se naturligt ut för att det blir liksom för många lager. Och det kan ju vara jättesnyggt på bild, men det ska ju också funka i verkliga livet. Men jag tänkte att idag ska vi liksom prata allting bas. Som alltid med smink så gäller det ju att basen ser bra ut. En snygg bas gör att man inte behöver sminka läppar eller ögon eller någonting annat. För att basen i sig kan ge så fin lyster och färg till huden. Du ska börja med att tvätta ansiktet och smörja dig med din dagkräm. Och sen använder jag en primer. Och den här är då från Clarins och heter Instant Light Radiance Boosting Complexion Base. Och det är då en lystergivande primer. Och den tar jag överallt. En primer blir liksom som ett klister kan man säga till din foundation. Att det liksom skapar en liten yta som din foundation kan fästa mot bättre. Och sen är det dags för din foundation. Du kan använda en dagkräm, en färgad dagkräm, en CC cream, BB cream, alla de här olika, eller en foundation. Och foundation kommer ju i massa olika utföranden. Dels då i färg såklart. Och där kan de komma som en neutral underton, en röd underton eller en gul underton. Och det kan också vara så att foundation, när den är på ansiktet och då möter syret i luften, så kan den oxidera och bli lite gulare. Och därför är det viktigt att alltid gå och få en foundation utprovad. Då ska du eller de i butiken ska inte pröva den på din hand. För att det är inte samma färg på handen som i ansiktet. Utan vad du ska göra är att du ska testa den här. Att den liksom smälter in fint. Och att det blir liksom samma nyans som här. Och om det ser bra ut, be om att få ett prov hem i en provburk. Och sen så tar du på den hemma. Och så ser du hur den är under dagen. Om den blir för mörk, om den oxiderar. För annars så kommer du göra fel köp. Och det är kostsamt och det är onödigt. Den foundation som jag ska använda idag är från Debra Milano. I deras nya naturliga serie som heter Formula Pura. Och det här är då en foundation som passar känslig hy, för den innehåller ingen parfym och inga parabener och silikoner och sådär. Så jag tar en buffing brush. Den här är från Real Techniques och heter Expert Face Brush. Så tar jag en, den här pumpar ganska mycket så att jag tar inte ett fullt, helt pump. Och sen liksom där jag behöver det mest. Så. För tricket nu är att först och främst använda en buffing brush. För jag tycker att det ger ett mycket, mycket mer naturligt resultat. Sen jobbar du från mitten av ansiktet och utåt. Och jag jobbar som mest i hak- och käkpartiet, för det är där som jag har mest rodnad och akne är och så vidare. Börja med ett tunt lager. Och så ta din lilla tid. Jobba in det. Det kan hända att det räcker, annars kan du ta ett tunt lager till. Jag är inte så förtjust i att jobba med två lager, utan tycker att även om viss
rodnad eller något akne är eller någon finne eller sånt kan lysa igenom, så tycker jag ändå att har man för mycket smink för att täcka felaktigheter, så tycker jag att de utmärker sig ännu mer. Sen är det dags för concealer. Och då använder jag Fit Me från Maybelline. Otroligt bra budget concealer. Under ögonen. Och sen om du har någon liksom finne eller någonting som du vill täcka. Lite runt näsan. Men nu ska vi skapa den perfekta basen. Och då tycker jag att det kan vara ganska fint att highlighta panna, näsrygg, lite på haken. Concealer som du ska använda under ögonen ska gärna vara en nyans ljusare än din foundation. För då ljusar du upp det här partiet och det blir automatiskt att det området lyfts. Och det är det man vill om man har trötta ögon, mörka ringar, lite djupliggande ögon. Allting handlar ju om att man vill ha ljust där du vill att det ska komma fram och mörkt där du vill att det ska gå in. Nu så att säga den basen som är av flytande produkter på. Och jag som lätt kan få lite oljehy vill ta lite puder ovanpå. Här, hur mycket eller hur lite man tar, det är en smaksak. Jag använder Hyaluronic Hydra Powder från By Terry. Och det är ett löst puder. Och det behövs jättelite. Så att jag tar i det som är locket och slår av. Och sen är det framför allt i pannan som jag blir oljig. Lite här och lite vid hakan. Men eftersom att jag har tagit concealer, så vill jag också ta lite puder där. För annars så riskerar den att liksom röra sig lite. Om man nu vill ta det här steget längre, så kan man göra lite contouring. Då ska du ta en brun skugga. Jag använder mig av Max Harmony. En matt skugga som är helt utan röda pigment. Och du vill gärna att den ska ha nästan ett inslag av grått i sig. För det är då det blir mest naturligt. För det vi vill göra, det är ju att vi vill efterlikna att det finns en skugga. Så att om man tittar här nu, så ser man att jag naturligt har en liten, liten skugga här. För det är under mina käkben. Eller kinben. Men eftersom att jag har ganska så runt ansikte, så syns de inte jättemycket. Så om jag vill att de ska vara lite mer framträdande, så tar jag lite, lite. Ta av på din hand. Och sen följer du. Om du suger in kinderna. Så följer du den liksom hålan som blir där. Och så ser man att det har blivit en mycket tydligare skugga. Och så får man ju blend away. För det ska ju vara naturligt. Så. Så är vi likadant på andra sidan. Så. Ser man genast att det är mycket tydligare skuggor. Jag tycker också om att ta lite hårfästet. Man kan också, om man vill, det gör jag aldrig, men man kan ta pytte och skugga näsan. Får man en smalare näsa. Någonting sånt. Jag älskar bronzer.
Alltså solpuder, bronzer. Oavsett när på året. Jag har ju precis köpt den här från Too Faced, which I love. Det här är den ljusaste och den är alltså jätteljus. Och det är perfekt när man är så himla himla ljus i huden som jag är. Så jag tar lite solpuder och sen så tar jag det ovanför där jag gjorde min contouring. Och alla de platser som, om jag hade varit i solen så skulle de fått sig en bränna. Och det är ju de punkter på ansiktet som är så att säga högst upp mot solen. Så det är ovansidan av kindbenen. Det är din panna. Hakan lite, lite på näsan. Man kan också ta lite så, på ögonen om man vill. Nu har jag värmt upp mitt ansikte. Och sen rouge. Då använder jag mig av Coralista från Benefit. Som är en ganska så skimrig persikofärgad. Inte helt olik den kultrouget från NARS som heter Orgasm. Och ni ser ju hur mycket jag älskar den när jag använder massor. Oj. Så. Och eftersom att den här skimmer i sig så tar jag den liksom upp mot kindbenen så att jag får en naturlig highlighter där. Sen finns det ju såklart de som gör den perfekta basen med krämprodukter och sen puderprodukter och som verkligen liksom skulpterar sitt ansikte. Men jag är ju inte en makeupartist, jag är ju blott en vanlig tjej. Så. Och sen som sista grej ska vi ändå ha lite highlighter. Som highlighter så använder jag mig av Anastasia Glow Kit i varianten Sundipped. Där de här två är fortfarande alldeles för mörka för mig att ha i ansiktet. Möjligen till sommaren. Dessa två däremot, en persikofärgad och en guldfärgad highlighter är amazing. Och jag vill ha det ganska så naturligt så jag tar en sån här fan brush. Och sen så väljer jag kanske den persikofärgade. Sen på den högsta punkt av kindbenet, där lägger du den. Du kan också lägga det lite som ett C. Absolutely beautiful. Åh, titta. Och eftersom att vi tog lite mera concealer innan så kan vi ta highlighter på nästan alla platser där vi tog concealer. Så vi kan ta lite, lite i pannan. Lite på näsryggen. Och lite på överläppen, på armbågen. För att ge ett lite plutigare plut. Men det här är i alla fall hur du gör den perfekta basen. Om du är en vanlig människa. Jag är nöjd. Tack så jättemycket för att ni tittade. Jag lägger länkar i blogginlägget och i boxen här under YouTube-klippet med länkar till var ni kan köpa produkterna om ni är intresserade, till lite annat roligt och sådär. Så glöm inte gilla, följa och kommentera. Tack så jättemycket för att du tittade och ha en fortsatt bra dag. Hej då!